Och kommer ni ihåg lilla sjuåriga Amelia som vi berättade om för 2 veckor sedan? Det var den här flickan som sjöng i ett skyddsrum. Den här frostlåten. Ja, om vi tittar på det klippet när Amelia sjunger i ett skyddsrum för att påminna oss. Отпусти и забудь, что прошло уже не вернуть. Отпусти и забудь, новый день он кажет путь. Не боюсь. Чина мэла Украины, ни слова, ни воля. Och det ni såg på slutet här, det var ju det som gör en otroligt lycklig i hjärtat såklart. För det var återigen lilla Amelia som nu är i säkerhet. Hon befinner sig i Polen tillsammans med sin mormor, ska jag säga, inte med min mormor utan med sin egen mormor. I söndags så uppträdde hon i en stödgala för Ukraina där hon sjöng då Ukrainas nationalsång, och det var det ni såg på slutet inför tusentals i publiken. Fint.